Johan Pettersson reste sig från bänken och sa jag tar den. Det kan vara en sista landskamp. Ja, det är mycket som talar för det. Johan Pettersson kommer in från bänken. Jag vågar inte titta. Han har spelat 8 minuter i matchen. Nu ska han gå in och ta en straff mot Fantomen Ege. Johan Pettersson, han är bara fintar. Han skjuter i mål! Han skjuter i mål! Ege sätter sig på backen. Oj, oj, oj. Han kör en riktig fint och Ege går på ett lågt skott. Det är bara en sekund kvar. Börje Lund skjuter. Och Beutler räddar och Sverige har 33-31. Men titta på det. Ege chansar på hans vänstra hörn där ner och sätter sig ner. Titta på straffen igen. Här. Vanliga straffhörnet för Johan Pettersson är vänster nere, det vet Ege om. Och så sticker han dit, men han håller in straffen och sätter den. Vilken härlig känsla.